mot Andrew Stadler. Stadler är snabb, han gör det där bra. Rallani! Och det är mål! Det är sist på bollen, en amerikan. Paul Torres glider in 2-1 till Landskrona. Efter nytt elegant förarbete av Modu Barrow. Förlåt, av Amethyst Rallani. Det är väldigt, väldigt vackert. Det där målet. Och framförallt förarbetet. Det såg ut så här. När väggspelet mellan Rönne och Rönne ledde fram till